1948, 2AB och sen BC Vux. Matte 2C är 1347. Okej. 2x plus 2y plus x är lika med 6. Y minus kx är lika med 2. Jag brukar för att lösa såna här frågor. Så jag brukar sätta in dem i k-form först. Så om jag har negativ x där och negativ x där, så har jag 2y. Den här blir 2y är lika med 6 minus x. Det här blir 0. Och dividerar man med 2, dividerar man med 2, så har man y är lika med. Den här är min ny ekvationssystem nu då. Y är lika med negativ 0,5 x plus 3. Och den andra har, om jag tar plus kx där, plus kx, så har jag y är lika med kx plus 2. Nu är vi redo att svara på de frågorna. En fråga är, saknar ekvationssystemets lösning? Det betyder att jag ska ha exakt samma k-värde. Så har jag k här, måste vara samma, negativ 0,5. Eller om ni vill skriva i blockform, då är det negativ en halv. Har ekvationssystemet en lösning? Det betyder att k-värde blir inte samma som det första k-värde. Så måste vara k är inte lika med negativ en halv. Och här har ekvationssystemet en lösning i första kvadranten. X och y är större än 0. Alltså, man kan visa kanske lite. Första kvadranten där x. Kanske kan jag rita lite här. Det menar de att här är x. Och x. Här är det första kvadranten. Alltså båda är positiva. Det var den som de vill göra. Tänkte på att förbereda lite. Hur det ser ut. Men för att börja med så kan vi skriva den i k-form. Så har vi den klart för oss. Så här. Y minus kx är lika med 2. Det andra ekvationen. Så har vi plus kx där. Plus kx där. Så y är lika med 2 plus kx. Det var den som m är 2 då. Så om jag skriver min, skriver den, den första ekvationen där, då har jag x graf där då. Ska delete den där bara. Delete. Yes. Så har jag 3 minus 0,5 x. Den här. Den som har vi skrivit där. Det har vi. Jag gjort det också. Den där. Är lika med. Draw. Zoom. Auto. Så ser du att här är det. Och min linje skulle börja från 2. Eller den som vi har skrivit där. Från 2. Här är det. Där. Varför kan jag inte ta en annan? Så börjar där. Det betyder att jag kan gå ditåt, ditåt, alltså linje ditåt, upp, dit. Men jag kan titta på den punkten. Och den punkten är 1, 2, 3, 4, 5, 6, alltså 6, 0. Så
har jag en punkt som är heter 6 och 0. Och visar, tittar vi igen. Och jag har också en punkt som är 0 och 2. Så har man två punkter, 0 och 2. Så har man två punkter, så hittar man k. Så k är lika med förändring i y. Så 6 och 0, 2 minus 0 och sen 0 minus 6. Så har vi negativ 2 sjättedelar eller negativ en tredjedel. Men den där negativ en tredjedel skulle gå ditåt från den linje där ditåt. Det får vi inte. Det ska vara högre än den här. Det ska vara inte exakt i linjen. Det ska vara lite någonstans där. Så det måste vara facitet i er bok säger så här. Så här, k är större än negativ en tredjedel. Det betyder att k-värde från det hållet är inte riktigt där punkten. Men det är lite någonstans här. Större upp till det. Därför det ska vara första kvadranten.